Vilka hus i Sverige finns det till salu som inte en enda jävel vill ha? Detta är precis vad vi ska ta reda på idag. Jag har gått in på Hemnet och istället för att sortera efter billigast först, dyrast först, så som vi brukar göra, har jag istället sorterat efter äldst först. Alltså de annonserna som har legat ute på Hemnet absolut längst tid. I toppen har vi då där budgivning pågår. På det här är ju bara en tomt, I guess. Jag vet inte fan, det ser ut som en... Ja, det ser ut som en dunge, jag vet inte. Det är ju också såhär, man bara, ja, det förvånar ju inte att det är sånt här skit som ligger liksom här högt. Jag menar, här är ju verkligen bara en cementplatta. Och här är ju liksom bara en teckning, alltså det är ju inte mycket att gå på. Jag ser ju här, de har, vänta nu, what? Vänta nu. Oktober 2007. Har det varit budgivning på den här sedan 2007? Nej, nu skojar. Skojar ni? Det är ju för fan 14 år. Okej, vänta, låt mig titta på den här tomten. 14 år har den legat ute på Hemnet. Ja, det är inga stora bilder. Okej, det är en liten fors. Vänta nu, vad är det jag får? Oj, okej. Ja, det är jävligt oklart är det. Det är otroligt oklart måste jag säga. Det här är bara någon propeller. Och sen har vi... Ja, men det är ju vatten såklart. Jag vet inte, tillhör den här tomten eller jag vet fan. Och sen, här är ändå något. Och här är något. Dålig bild är det. Det är svårt att säga vad det är. Jag fattar inte riktigt. Jävligt otydligt. Alltså det förvånar man ju inte att det här är det som har legat ute längst på Hemnet. Men samtidigt att, har legat, att man inte ger upp. Att man har lagt den annonsen 2007 är bara till så att den ska vara kvar där. Jag tänker inte ta ner den från huset till sålt. All right, my dog. Jag vill hitta ett hus. Första bästa riktiga hus är det vi tittar på nu. Och här har vi det. Första, också budgivningen pågår från april 2017. Kan det stämma? Kan det här stämma? Varför vill ingen ha det huset? Huset kostade 1,1 miljoner. De har prissänkt det med 14% för från början kostade det 1,275 då. Spännande, låt oss titta. Här har vi huset då. Alltså, jag menar, har de satt liksom ett orimligt pris? Eller vad är det som gör att... Absolut, jag har inte sett hur det ser ut på insidan. Det kanske ser ut som riktigt hej kommer att hjälpa mig, jag vet inte. Men jag menar, att det ska ta 4 år att få sålt ett hus. Det känns som otroligt lång tid, men det är okej. Varför inkluderar man den här bilden? Jag menar, här är en helt okej. Det är lite snett. Jag önskar att de rätade upp bilden lite. Men skitsamma, här är ju en bild på huset. Här är ju typ samma bild fast bara att den här är sämre. Det är så, varför inkluderar den här sämre bilden? Ja, husets baksida antar jag. Ja, det är inte mycket att hurra för. Jag vet inte, det kanske är totales överpris vi snackar om här. 1,1 miljoner. Från början nästan 1,3. Jag menar, den här dörren skriker ju inte 1,3 miljoner. Nu vet jag inte riktigt var det här ligger någonstans. Men varför... Det är inte kostnigt för sålt skit. Anställ en fucking fotograf. Jag menar, det måste väl finnas någon ni kan anlita som tar åtminstone marginellt bättre bilder än vad det här är. Det här är en rätt shitty picture faktiskt. Jag menar, för det första ut som att de har satt fingret på linsen. För det är helt jävla grått. Så det, man vet, det är en sån fettig lins. 2, de har tagit arm med mobiltelefonen, det säger jag. 3, där hänger en stor jävla kamouflagejacka mitt i vägen. Den täcker ju liksom, vadå, 25% av bilden. Städa för fan, sätt i ordning skorna och matta. Vad gör du med matta? Varför inte matta här? Fucking hell. Och det är också, ta ett steg in genom dörren. Jag menar, ni står mitt i dörrhålet. Det är verkligen det så. Man bara, du Agneta eller whatever som har tagit den här bilden. Du kan väl försöka åtminstone. Köket, ja. Det är taget. De har putsat av mobilen nu i alla fall. Det är alltså inget fett på linsen. Men återigen, ni kunde ju ha... Eller de har väl städat lite, I guess. Men det är ju fortfarande så här, här hänger något shit. Och här är något shit. Och här är något annat disk. Och här är något annat shit. Det är så här, fucking ta bort shitet bara. Jag menar, stoppa. Om inget annat, bilden tas ju så här. Är det så svårt att ta sin fucking hoodie och lägga den bakom sig när man tar bilden? Du kan ju lägga den på stolen när du är färdig igen och har tagit bilden. Jag känner så här, ni får fan skylla er själva om ni inte ens tar dit en riktig fotograf och inte ens försöker. Ni inte ens orkar flytta på fucking hoodien. Då får ni skylla er själva att ni inte har fått huset sålt på 4 år. Men all right. I övrigt så att huset är ju inte fallfärdigt. Det skulle jag inte säga. Jag menar, det är ändå helt okej. Okay, det är lite tråkigt. Det är väl läges. Är inte det roligaste, men det är så här typiskt Svenne Bananhus. Alltså... Vi har sett dem förut. Det ser i alla fall helt okej. Oj. Det här ser ut som en sån här. Här har det skett ett mord. Eller vad vet. Här satt hon kidnappad. En sån bild. Ni vet.
Aftonbladet, här satt hon i 10 år. Och så har man ringat in här så, här satt hon. Ni vet. Ja, okay. Ja, men absolut. Inte lika mycket shit i bilden. Den här är lite konstigt. Det här så som man har tagit en, det är ju någon form av trä. Jag vet fan vad det är för något. Det är ju någon skärbräda med någon annan skärbräda som är jävligt bränd. Jag vet inte riktigt vad de har gjort på den. Men sen så är det en konstig pinne här som ett handtag som jag inte riktigt förstår. Det ser ut som man har tagit en yxa. Ni vet, gjort den så. Jag tror inte, jag tror den sitter fast, men det är jävligt oklart, men okej, okay, ja. Där har vi hoodien i annan vinkel då, va? Hoodien i annan vinkel. Ja, alltså desto mer jag ser, den är inte ren den du. Den är inte ren. Den är inte ren. Jag säger att den är smutsig. Du har satt den i diskstället som om den vore ren. Den är inte ren. Det är en underlig lampa, det är små hål här, jag vet inte, förstår inte riktigt. Den hade väl snygga om den bara var hel, men visst. Ja, ah, okej. Okay. Jag börjar mer och mer förstå varför... Det är en jävla buss ute i trädgården. De har en buss ute i trädgården. Och här ser det ut som Petsen och Findus. Ja, det gör det så här uppe också. Men jag... jag börjar mer och mer förstå varför... Varför de inte har fått huset. För samtidigt... Alltså, jag har ju sett andra annonser som också ser ut som hej, kommer och hjälp mig. De har ju blivit sålda på något magiskt sätt. Men det kan ju vara en kombo av att de bor i typ ett litet samhälle. Har satt ett lite för högt pris. Det ser ut som att de har gjort det själv. Det känns inte som att det finns en mäklare involverad. Jag vet inte. Vi var ju på någon form av mäklarsida. Så jag vet inte. Men either way. Det känns som att man har satt lite för högt pris. Bilderna är lite för kackiga. Huset är inte fint nog. Det är en kombo av mycket. Men här har vi vardagsrummet, ja. Det ser ut som sofforna i ett sånt här riktigt snuskigt pojkrum. Förstår ni vad jag menar med det? De här sofforna skriker single man. Jag tror inte det är en single man som bor här. Men sofforna skriker single man. Det är alltså någonting med de här... De kuddarna såhär bara America. Svenskar som köper såhär typ America merch basically. Varför gör vi det? Det är så jävla märkligt. Varför? Det, nu vet jag inte. Jag kan inte dra några antagande här. De kanske har någon form av anknytning till USA. I don't know. Men de flesta som har sån här shit hemma, de har ju inte en anknytning till USA, skulle jag vilja påstå. What kind of brainwashed shit is that? Alltså jag menar, jag vet att det har blivit commercialized och sådär, men det är fortfarande en nationsflagga vi pratar om. Som någon, vi bara, det har vi satt på våra soffkuddar här och har hemma. Det är konstigt när man tänker på det. Den här skriker, det är mycket, jag tänker säga den här skriker medeltid, men det är inte den enda. Här är en jävla sån armborst. Vilka jävla vampyrer ska du ut och ha jävla? Alltså det är mycket som är knasigt här, men okej. Okay. Ja, det är mycket medeltid going on. Medeltid, medeltid, medeltid och medeltid. Men okej, okay. Yes. Stäng av tv:n! Stäng av tv:n! Hur svårt är det att stänga av tv:n? Jag kan liksom säga att de tittar på fucking vad står där. Nicole Bloom. Som jag inte riktigt vet vad det är. Det där ser ut som någon sån här dålig jävla, du vet, dayshow. Det går på sexan, så det är något sån här riktigt skitprogram, det vet man. Nicole Bloom tittar de på. De har varit och handlat på ICA Maxi. Åh, herregud. Jag menar, man tycker ju inte att det är rocket science. I och för sig, den löste ju upp för 4 år sedan. Jag vet inte om annonserna såg ut på hemmet för 4 år sedan. Men jag misstänker att de var rätt lika hur de såg ut idag. Så mycket kan inte ha hänt på 4 år. Veranda. Det är väl ändå fine. Det är väl bästa. Uff, här har det rökt mycket cig. Det står dock rökning förbjuden. Men jag tror inte det står ett askfat right there. Alltså, du, jag ser också hur mycket sumpdump. Här är helt svart bara. Varför är det svart här? Mycket bara fimpa rakt ut där. Det vet man. Usch, vad äckligt. Oj! Ja, sover man här eller vad är detta för rum? Det här var ett konstigt rum. Det här känns trafficking. Det här känns... Jag ser tvätt. Jag ser en parabol eller någonting. Jag har den lampan som bara är rakt på sängen, antar jag att det är. Som man har försökt göra till en soffa, I guess. Men fy fan, det här känns jävligt sorgligt. Och sen är det en tvättpåsen, I guess. Och sen så lite filtar. Men den här är så jävla omotiverad. Man bara, det här är ju inget vardagsrum. Vad använder ni här? Vad är det här för konstigt rum? Jag menar... Är det ett gästrum kanske? Men det är lakanet, det är jävligt gult är det. Yikes. Oj, här har vi ett annat rum. Mönster. Nej, ta bort barnbilderna. Men okej, okay. Ja, mycket mönster är det. Och jävlar. Musketör. Riktigt musketunder. Musköten, heter det så. Vi har, jag vet inte vad det där är för något litet klistermärke. Och sen så, ja visst. Och sen är mycket mönster. Svart, de håller i alla fall till en färg. Det är jävligt svart och vitt i det här rummet. Vi har ett blått lakan, men det är det. I övrigt är det jävligt, de håller det ändå på vitt och svart. De gillar det, men det är mycket mönster. Det är lite psykos-vibe, måste jag ändå mena, men visst. Jag vill nästan säga bästa rummet hittills, men jag vet inte riktigt om det är det. Alltså jag antar att vardagsrummet är väl det bästa hittills, I guess. Ja. Deppet badrum, men det här har vi ju sett 100 gånger innan. Så det är väl så här, ja visst, whatever. Vad kan man förvänta sig? Fortfarande 1,1 miljoner kronor. Alltså det är 1,1 miljoner för det här.
Visst, jag får ju inte möblerna, det här deppiga lakanet följer ju inte med. Men alltså, jag känner inte mig inspirerad när jag ser de här bilderna direkt. Oj, okej, det här var en konstig trapp. Vänta nu, vänta, var är vi i huset nu någonstans? Jag har ingen aning. Det här går ju ut i trädgården antar jag. Vänta, är man uppe på övervåningen? Eller är det liksom, den här trappen är jävligt konstig. I vanliga fall så är det liksom trapp mitt i huset. Här är trapp i hallen. Men du har ju undervåningen också. Vadå, är det trapp upp och sen trapp ner? Vänta, jag förstår ingenting. Det kanske mig, eller måste jag gå ut för att komma in på övervåningen? Det är nu så, jag måste nu gå ut utomhus för att komma upp på övervåningen. Ja, det är ju jävligt opraktiskt. Det är ju satans opraktiskt alltså. All right, okej. Okay. Vi har en riktigt deppig toalett här. Jag vet inte om detta är det samma toa som... Det är det nog, tror jag. Det är jävligt hard to tell. Okej, okay. Ja visst, absolut. Det är någon form av hall då, I guess. Här har vi nog ett stort rum. Jag tänkte säga, det här är det bästa rummet hittills, men det är bara för att det inte finns någon möbel här. Okej, okay, så övervåningen är alltså bara helt tum. Det är alltså som en separat lägenhet, typ. Jag antar att du köper hela huset så kan man bo och dela upp det och bo på två olika våningsplan. Så att du kan alltså köpa detta och hyra ut halva bostaden. Det är ju praktiskt, kanske. Jag vet inte, det hade varit praktiskt om du bodde typ i... Nu vet jag inte var det ligger, men om det är på en plats där det bor mycket människor som behöver någonstans att bo, då är det ju superpraktiskt. Är det mitt ute i skogen, inte lika praktiskt, men visst. Har vi något annat rum? Ja, visst, absolut. Också ett av de bättre rummen hittills, lite märklig tapet kanske, men visst, vad fan det är. Det är som i alla andra gamla svenska hus. Här ser jag någon jättefläck. Jag ser det i ljuset. Hade inte reflektionen varit där, hade man inte sett det. De kunde vinklat det så att jag inte såg det, men jag ser det. Kök! Igen. Kök övervåning kanske. Det står ju inte var vi är i rummet, så det är lite svårt att veta var exakt man befinner sig. Men jag tror vi är i något form av kök på övervåningen. Jo men absolut. Oj, den var jävla. Tänk att laga mat här då. Lägga sin gurka här och skära upp. Ja, det vill man inte göra. Det vill man inte. Ja, då blir man, vad är det för något där? Ligger en sån liten klämma. Den, vad är det? Vad har jag den? Är inte det som man sätter framför öppen space? Men det var ingen öppen space. Helt okej kylskåp ändå måste jag ändå säga. Not too bad. Den här två plattor är ganska gammal. Hade behövt bytas ut men visst fine I guess. Den här dock, inte fine. Den här är inte fine. Här har bott någon riktigt snuskig eller som behöver man bara riktigt jävla mycket, du vet, svint och bara fan gnossa den jäveln så kanske det blir bra. Och det är här inne vi har våra fångar. Det är Harry Potter-rummet. Inte garderob antar jag. Varför valde man att göra det turkost i taket? Det är konstigt. Men visst. Walk-in closet, I guess. De har följt det med... Tjejt, men de har matchande sån. Ja, okej, okay, och det var det, I guess. Han bor i svängen. Var låg detta någonstans? Okej, okay, det finns ändå en mäklare. Här har vi mäklare som ansvarig. Patrik, du, det är fan dags att ta ner den här skiten från Hemnet, skulle jag säga. Pris 1 och 1. Säg alla bud. 1 bud. Det var ändå nyligen. Eller ja, 20 augusti. Inte supernyligen var det ju, men nyligen med tanke på att de lägger ut sedan 2017. Vänta, var är vi någonstans? Ah, okej, okay. Vi är nästan vid Karlstad. Okej, okay. Vi är nästan på gränsen in i Norge alltså. Ja, men jag förstår varför de har läget kvar rätt länge. Jag förstår. Stationsvägen 16, 1,5 miljoner, 118 kvadratmeter. Hur stort är detta? 124. De är nästan samma, kostar nästan lika mycket. Läget ut sedan juli 2017. Och här har vi det huset. De är rätt lika på utsidan också. Jag menar, det är verkligen samma skrivet och kron så. Two worthy contestants ska mötas för att se vilket av dessa två hus som ingen vill ha. Hade du valt? Det är det vi ska ta reda på. Det ska vi ta reda på nu, för de här går fan att möta mot varandra. Då kan vi välja. Vill jag bo på gränsen till Norge? Eller vill jag bo här? Jag antar att här är tomten. Jag antar att jag får garage. Antar att detta är ett litet rött hus här i grannen. Det är inte mycket som avskiljer dig till grannen. Ni bor rätt nära varandra. Det är liksom inget staket eller buske eller något shit. Men visst, man kanske älskar sin granne så man kan säga tjena, tjena, att man sitter ute i trädgården. Ska vi grilla ihop? Du vet, sånt som svenskar absolut inte sysslar med. Jag gillar annonsen som läget ut sedan juli 2017. Men där är en sån ljusstake i fönstret. Det är ju mer jul. Jag ser att det inte är vinter, men ljusstaken är kvar. Säger mycket om den som bor där. Oj! Förvånansvärt bra ändå. Definitivt bättre kök än förra. Jag ser ingen sunkig hoodie. Det här ser ju för fan riktigt fräscht ut. Ja visst, tapeten är väl kanske... Det här är jag kanske inte valt själv. Och här, det här ser också lite knas där. Varför? Jag menar, här är det slick. Här är det inte slick. Här är det någon jävla svart kant som jag inte riktigt... Varför är det? Det känns jävligt hemmagjort. Men förutom det, jag menar luckorna. All good, skivan, all good. Den är ny, det mesta här ser ändå rätt nytt ut. Intressant, här har vi, vad är det för liten konstig. Sånt här förstår jag inte, varför man byggt den väggen här. Jag menar det här, har de bara ställt en garderob. Jag menar, hade det inte varit bättre att bara öppna upp detta så att det var helt öppen yta. Eller, jag vet inte, maybe that's just me. Det ser ändå, ja men ser ändå bra ut, eller. Är det något fuskbygge, är det det vi tittar på. Man måste ju undra så här, varför du lägger det ut. Varför ingen har det, so far tycker jag fan det ser riktigt bra ut. Och jag menar, 1,5 miljon för ett hus på 120 kvadrat. Eller vad fan det var, det är inte
inte är way off eller? Kanske jävla, jag vet inte. Oj, jag ser knasig tapet här inne, men visst. Oj, den här också, vad är det? Vad är det här för? Det handtaget tar jag in till liksom en fängelsehåla. Men dörren gör inte det. Vad är det? Är det något form av... Men byta ut handtag. Jag tänkte säga, är det något förråd eller något? Men alltså, byta ut handtaget. Jag menar, ha en vanlig sån, eller? Det känns lite knasigt. Har jag vatten där? Fan, vad spännande. Det har jag aldrig sett. Okej, liten kran där. Den här är ju jävligt trevlig. Jag vet inte, vad är det där? Är det något som hänger ner eller vad fan? Det är något tyg, tror jag. Det ser lite äckligt ut. Men annars... Åh, gud, det är en sån här gammal jävla spis som man hade att gälla dig för. Här inne är det rummet med knasig tapet då. Jag menar, okej, tapet agerar jag över ett lila. Hade jag nog inte... Det är mycket... Här är vitt. Det är både vitt, lila och den svarta. Sen är det en trädslag i taket, en annan trädslag på golvet. Alltså, ja, det är lite kaka på grön sån. Det är lite kaka på kaka här inne. Det måste jag ändå säga. Jag menar, det hade varit lättare för sålt skit om ni bara målade allting typ vitt eller grått. Alltså, det är bara tips. Bilderna är i alla fall bättre på denna än på förra. Det måste man ändå säga. De har ändå... Jag tror inte de har tagit dit en riktig fotograf. Men de har ju använt sig av en riktig kamera åtminstone. Med fondtapet. De gillar fondtapeter här. De har gått in på den här tapethandlaren. Jag kan inte bestämma. Det finns så många roliga. Kan vi ta... Jag vill ha den. Och så kör vi upp som en vägg. Kan jag få en vägg i sovrummet? Och så har de gjort det i alla rum. Här är det ju då... Vad är det för något? Är det änglar? Jag tror det är små änglar. Okej, så vi har alltså ängeltapeter med också lila väggar här. Men nu, alltså nu har det på att märka ut så här. Det här huset är ju uppenbart bättre än det förr vi tittar på. Alltså, det är så mycket bättre. Ooh. Inspirational words. Vad är detta för något? Dance like nobody's watching. Ja. Sing like nobody's listening. Ja, absolut. Vad betyder det? Det ska vara inspirational, jag förstår inte riktigt. Är det att man ska skita i vad andra tycker, typ? Är det det betyder? Dance like nobody's watching. Du ska dansa som att ingen ser dig. Jag skiter i. Eller? Jag vet inte. Lite konstigt placerad sådana. Jag menar, inspirational words brukar ju ofta sitta typ mitt på. Visst, de brukar, kanske inte mitt på, men ni vet, lite längre ner. De är väldigt nära taket. Jag menar, de här är, man får ju liksom göra den för att man ska säga dance like nobody's watching. Sen är det ju den här sjuka tapeten igen. Vad är det för något ens? Jag ser typ inte... Låt mig titta ordentligt. Jag tittar närmare, men jag kan fortfarande inte säga vad det är. Är det hus? Är det... Vad är det? För någonting. Är det Eiffeltornet? Jag har ingen aning. Oj! Bra badrum. De har ju uppenbarligen renoverat inför försäljningen. De kanske, det är i och för sig, vi vet inte. Det kan ju vara så att de la ut den 2017 när det inte var renoverat. Så var de så här, okej, ingen kommer vilja köpa detta. Vi måste renovera. Så de, för det ser väldigt nyrenoverat ut. Men de har ju nyligen renoverat både badrummet och köket. Åh, jävla, så avancerad sån. Jag har bara sånt hål, ni vet. Det där ser ut som en sån som pratar med dig. Simon, jag noterar en högre halt av salt i ditt duschvatten idag. Detta indikerar att du luktat svett under dagen. Typ så. Vänta, ett kök till. Det här är inte samma kök som första. Det här är inte samma kök. Nu är jag ser att vi är på övervåningen för det första. Och för det andra, det var något fönster. Om jag inte minns fel. Det här är inte... Vänta, låt mig bara kika för säkerhets skull. Det är inte samma kök. Det här är ett annat kök. Vänta, är det ett hus till med dubbla kök? Vad är oddsen att båda husen vi skulle titta på idag, som ingen vill ha, har dubbla kök? Är det som är grejen? När man har dubbla kök, då är det ingen som vill ha ditt hus. Alltså, det är ju inte... Varför har man ens... Det är ju enbart för att kunna hyra ut ena avdelningen, alltså ena delen av sitt hus. Det är ju enda anledningen. Varför skulle jag annars behöva dubbla kök? När fan behöver jag två kök? Aldrig. Men okej, okay, ja. Två kök till priset av ett, I guess. Det här, om jag inte vill hyra ut min övervåning, då fyller ju det här absolut ingen funktion överhuvudtaget. Oh, det var en sunkig soffa den. Jävlar, den hade jag inte sovit i om jag ens fick betalt. Fy fan vad den är smutsig. Jävla mycket sånk här. Men de med den här tapeten igen, ja. mer fondtapet. De får inte nog av fondtapet i det här huset. Lite mer nertonad fondtapet denna gången. Inte så mycket mönster, men det är ändå ränder över hela väggen. Det är ju inte kanske det snyggaste man kan välja. Men ja, okej. Blå, grå, randig fondtapet har någon sagt. Det ska jag ha. Det är snyggt. Ja, det är fondtapet i varenda rum, tror jag. Det enda rummet som jag inte har haft det är köket på övervåningen och toaletten. Det är de enda två rummen som jag inte har fondtapet. Alla andra rum har en fondvägg med knasig tapet. I would not recommend it. Jag hade ju avrådet från att liksom sätta upp den här typen av... Jag förstår inte vem ni är som väljer det här. Någon har gått in i någon så här tapetbutik och bara, jag vill ha den.
Den är kul. Ja, men det ska inte vara kul, det ska vara fint. Det är inte samma sak. Ja, och det var det. Ja, det är ju ett easy peasy choice, det måste jag ju säga. Jag väljer ju det här huset alla dagar i veckan. Vänta, låt oss gå tillbaka och titta på det andra. Låt oss bara jämföra. Jag menar, vi kom från det här. Ja, det ser ut som totalt skit alltså. Jävlar vad det här ser ut. Fy fan vad detta känns sunket i jämförelse. Det känns ju alltså extra sunket för att de har tagit bilderna med fucking mobiltelefonen. Med dåligt, det är dåligt ljus. De har fotat med mobilen med blixt. Och all deras skit är fortfarande liksom framme. Det är så här, städa undan, ta dit en vettig kamera. Och lite vettig ljussättning eller en vettig blixt. Så hade det inte känts fullt så sunket som det gör nu. Men nu känns det så jävla sumpet. I mean. Ja, fy fan. Om jag inte hade så sovit i den där soffan för pengar. Jag hade absolut inte sovit i det gula lakanet för pengar. Det kan jag säga. Okej, innan vi avslutar så har jag en honorable mention dock. Jag fick nämligen ett tips skickat till mig av Pontus på Instagram. Han drog ett DM till mig och tipsade om ett hus jag skulle reagera på. Jag tänkte att jag skulle reagera på det huset idag. Men när jag klickade på länken så har man redan hunnit ta ner annonsen. Jag var inte snabb nog. Jag menar, jag svarade till och med och skrev att jag skulle reagera på den. Men jag hann inte innan de tog ner annonsen. I'm sorry. Men Pontus inkluderade dock tre bilder. Jag vill visa de här tre bilderna för de är helt sjuka. Det är så ledsamt att jag inte reagerar på den. För att, what the fuck is this? Vad är det som händer här? Vad är det de håller på att göra? Jag förstår att de håller på att bygga om. Men det ser så märkligt ut, för jag menar, lampan hänger liksom kvar i taket. Vad fan, tar man inte bort all sin inredning när man håller på att byta tak, eller va? Eller ska det vara så? Ska det kännas tillbaka till Vintergatan, eller vad är tanken? Här kan man ju bygga som en sån här bara kontrollpanel, och så blir det liksom, här kör man liksom, du vet, där de tittar ut i rymden. Det är nästan samma känsla, det ser helt galet ut. Men det här är liksom inte det konstigaste av de här rummen. Samma hus. Vad är det? Sängen? The fuck is that nasty? This is nasty. Åh, det är ju någon knasig jävel som bor här. I mean, det här är någon som typ vill... Någon har ju tittat på en sån här, du vet, kattsäng eller hundsäng eller något i den stilen. Och tänkt att en sån vill jag sova i. Det ser så mysigt ut. Det går liksom upp på kanterna. Vadå, är du rädd för att du ska ramla ut ur sängen? Jag menar om du ramlar ut och landar mjukt, för det är fan med mig tyg överallt. Sammet runt hela det enda. Och det är inkluderat i den här natthögsbord i sammet. Men så är det som en look. What the fuck? Fan vad det ser ut. Det är liksom, den här är ju illa nog som den är. Men sen har vi den här lilla stjärnhimmeln. Och vi har något knasigt där. Och så rummet bredvid det här jävla UFO-rummet. Man bara, va? Ja, det är terrible. Terrible. Jag är inte färdig än. Det finns en bild till. Spa-avdelning. Solarium finns. Solarium. Det var ett fucking solarium hemma. Ja, det är så konstigt. Alltså det är så här, det ser inte smutsigt ut. Det ser ändå rent och fräscht ut. Men det är så jävla knasigt alltså. Det ser ut som att man har gått in och bokat, vet, någon så här semester som ser bra ut på hemsidan. Men sen när du väl kommer dit så ser du som fucking shit. Oh, älskling, de har en spa-avdelning. Kommer dit. Den kudden, det är solariumet. Man trycker på den knappen och blir liksom friterad. Man är radioaktiv när man går därifrån. Oh, men de var också så, de var också så fancy pansy. Okej, jag tar tillbaka allt. Jag tar tillbaka allt, det var sån fancy pansy utsug. Så klart, spa-avdelningen har det fancy fancy pansy utsug. Jag är så ledsen att han reagerar på det. Men tack Pontus för tipset. Det var ett jävligt bra tips. Har du tips på roliga hemmet eller någon som tycker jag ska reagera på, skicka dem till mig i DM, ska jag försöka hinna reagera på dem innan de försvinner. Inkludera gärna bilder så som Pontus gjorde. För skulle de försvinna så kan jag reagera på dem då. Men det är också bra, för där kan jag så direkt säga om det är något roligt att reagera på eller inte. Så att vill du göra det, skicka ett DM till mig på Instagram. Vill du supporta mig, säg jättegärna en video till. Jag får ta två stycken till här. Följ mig på Instagram, följ mig på TikTok. Det hjälper verkligen mig, uppskattar så mycket. Så tack så mycket till som gör detta. Så får ni ta hand om alla kings. Kommer jag att tycka att ni är helt fantastiska. Så ses vi när vi ses. Hej.